från 1969 till 87, Lansen och Viggen. Och han var uppvisningspilot på Viggen i 10 år. Varsågod, Swedish Air Force Historic Flight och Viggen. Stellan också har varit med att jobba i SAS i några år och han har flugit veteranflygplan sedan 1994. Han är uppe i 11700 flygplan och har sina rötter upp i Dalsland, Högsäter. Efter utbildningen flög han Lansen i Söderhamn och sen kom han hit till Sotnäs 45 när han flög in sig på Viggen. Och han är inte unik för han är både duktig pilot och tekniker.